Alldeles strax ska vi få bevittna en unik klinik tillsammans med Patrik Kittel och Felicia Grimmenhag. Vi står här nu med Patrik. Hur är läget? Jo, men det är väldigt kul. Vi är här nere. Det ska bli spännande. Jag har ju haft Felicia ett par gånger, delägare hennes häst. En enormt motiverad tjej. Hon ger aldrig upp. Fick också mitt pris Årets kämpe. Kunde inte tänka mig någon annan som var mer väl värd än det. Och det ska bli spännande. Jag hoppas verkligen att folk liksom kan få se och förstå hur enormt duktig hon är på att få hästen att gå som den gör. Hur kom du först i kontakt med Felicia? Det var faktiskt genom Jana Vanjos på Falsterbo som sa att hon här är en duktig tjej, ambitiös, har varit med om en olycka, ger inte upp, vill ändå fortsätta. Om jag ville gå in och vara delägare i den här hästen tillsammans med fem andra. Och jag hoppar ju på det direkt. Och hon är så söt, hon skriver e-mailar, hon skriver resultat. Och hon har varit med på massor av mina kliniks innan, redan innan jag visste egentligen vem hon var. Och alltid följt sporten med ett väldigt positivt öga. Vad har du för förväntningar? Vad kommer ni att få se på här idag? Alltså, vi kommer få se en 700-dels ökad trav. Jag hade henne precis i Djursholm och det jag höll på att tappa hakan. Liksom, hon tryckte på och jag sa okej, liksom, tänkte jag liksom, lugn och fin, men den ökas som sören. Och, vi ska helt enkelt bara visa att man faktiskt kan kommunicera väldigt bra med en häst utan att man behöver ha två ben för det. Stort lycka till, vi ser fram emot detta. Jag med.